Eders majestäter, eders kungliga högheter, herr talman, eders excellenser, mina damer och herrar. Klart man är lutheran. Det hela kunde egentligen inte ha börjat bättre. Kronprins Karl Johan tog genast efter att han anlänt Helsingör tjuren, det vill säga ärkebiskop Lindblom vid hornen, och deklarerade frimod sin absoluta övertygelse om den lutherska trons förträfflighet. Ärkebiskopen, vars svenskfödda mor stammade från den italiensk-franska förstehuset Pallavicino, var i ärlighetens namn allt annat än en bångstyrig tjur. Franskan hade han med modersmjölken, passionerad royalist var han och, som man sa, mer människa än präst. Så kronprinsens skämt om att en krona väl vore värd en mässa cementerade omedelbart de båda herrarnas vänskap och borgade för gott samarbete framöver. Lindblom krönte Karl Johan och hedrades som första präst med serafimråden. Men låt oss inte gå händelserna i förväg. Klart man är lutheran. Nåja, nu var det kanske inte exakt så orden föll sig, men det var kontentan. Min pappa Henri var katolik, men mamma Jeanne var kalvinist, protestant, deklarerade Karl Johan. Fast jag föredrar sedan många år tillbaka Luthers tro framför Calvins. Så mycket att jag tycker att alla fransmän faktiskt borde bli lutheraner. Fast det tycker inte Napoleon, för han har tecknat avtal med påven. Så lugn, bara lugn. Regeringsformen och svenska folket kan sova tryggt om natten. Jag, Jean-Baptiste Bernadotte, bekänner mig helt och fullt till den rena evangeliska läran. Klart man är lutheran! Tänk att en av Sveriges tunga rekryteringsfrågor då, vad tror du på, knappast skulle figurera idag. Idag när tro och tradition mer ses som en privatsak, något som man håller för sig själv, av respekt, av taktik eller bara för att man tänker att det är så man ska vara om man är modern, för då är man neutral. Ett sånt resonemang skulle marskalk Bernadotte aldrig förstått sig på. Drottning Elisabeth den första av Englands tal om att I would not open windows into men's souls skulle han ha bejakat. Tron är något djupt personligt, men att den därmed också skulle vara en privat sak hade han aldrig gått med på. Tron är aldrig enskild mans ensak. Religion organiserar vårt förhållande till allt och alla, också den religion som kallas neutralitet. Bernadotternas andliga resa med början hos Karl Johan måste med nödvändighet ta sin utgångspunkt i franska revolutionen. Om vi bortser från giljotiner och barrikader och brödkravaller så innebar den franska statsomvälvningen förenklat sett också ett helt nytt sätt att se på religionen. Under l'ancien regime, och nu förenklar jag nästan in till löpsedelsnivå, tillhörde religionen samma härad som periodiska systemet, som i och för sig inte var uppfunnet då, och Newtons gravitationslag. Religionen beskrev helt enkelt tillvaron som den var. Och varför skulle man ta ställning till tillvaron som den är? I och med upplysningstiden och revolutionens kastvindar förändrades det där, och religionen blev ett kunskapsområde att betrakta och analysera utifrån. Det blev en ideologi bland andra med samma krav på logik och bevisbarhet som allt annat. Man kan säga att religionen förflyttades från hjärtat
hjärtat till hjärnan, från kroppen till knoppen. Så att när en nybakad kronprins frejdigt tog ärkebiskopen i handen och deklarerade att han var lutheran, så var han revolutionen trogen. Karl Johan bekräftade att han stod upp för den kristna ideologin i luthersk tappning, att han tyckte den var socialt hållbar och intellektuellt redbar, utan att det på något sätt gjorde honom mindre fransk eller mera svensk. Han var socialt och intellektuellt fri att säga ja till lutherdomen, och det gjorde han. Fast den kristna tron var aldrig bara en intellektuell övning för honom, eller som en samtida skribent konstaterar, och jag citerar: "Ehuru fostrad i en revolution som störtat altaret och tronen och som undergrävt seder och moralitet, var dock Karl Johan från barndomen för mycket riktad åt det ädla och för ofördärvad att religionen ser blott ett verktyg för politiska ändamål." Man hörer honom aldrig annat än med vördnad vidröra det heliga, och aldrig likt Fredrik den andre eller Gustav den tredje öva sitt snille på det som människorna och samhället i deras eget intresse börjar respektera. Han yttrade sig alltid med värdighet och sans om religionens sanningar. Var söndag hölls hos honom predikan i vilken han alltid infann sig. Hörde man honom tala om sin ovanliga lycka, skedde det med blygsamhet. Han gav försynen hela förtjänsten utan egen förskyllan. Hans enskilda liv var fläckfritt till seder och uppförande. Och om han någon gång visade företräde åt skönheten och behaget, överskred han aldrig den gräns där tadlet finnes befogat. Han var av morisk stam. Hans ur morisk stam härflutna blod var hett. Hans lynne ofta häftigt. Men han återkom lika hastigt till den godhet och vänlighet som utgjorde grundtonen i hans personlighet. Slutcitat. Med 1800-talet kom industrialismen i större skala också i vårt land, och med den nya religiösa utmaningar. Produktion förutsätter produktivitet, och produktivitet förutsätter mätbarhet. Framgångsfaktorer ska dokumenteras och multipliceras. Och gör man så även på religionens område, då förflyttas sökljuset plötsligt från svenska folkets religiositet i allmänhet till enskilda svenskars bekännelse i synnerhet. Att vinna själar blev på sitt och sätt en liten, ja, likt försäljningssiffror helt enkelt. Oskar den andre, Karl Johans son och arvinge, hade att handskas med det där och bidrog bland annat till att öka individens religiösa frihet genom att upphäva 1726 års stränga konventikelplakat. I realiteten ett slags religiöst mötesförbud utanför kyrkans hank och stör. Och så ersatte han det med en mer liberal lagstiftning som medgav viss frireligiös verksamhet så länge den inte öppet konkurrerade med statskyrkan. Det gick väl så där bra. 1800-talsväckelsen underblåste utan tvekan förflyttningen mot en allt mer privatiserad tro. Frågan "Är du frälst?" som knappast ställts tidigare hördes nu allt oftare och förstärkte bilden av att den kristna tron var som ett fix och färdigt ideologiskt paket att ta emot eller förkasta. Det man liksom tidigare bara var blev en fråga för ett personligt ställningstagande på ett sätt som paradoxalt nog underblåste sekulariseringen. Klart man är lutheran ersattes stegvis med klart man är neutral. Tvärt emot Karl Johans ideal. Men nu föregriper jag utvecklingen igen, tillbaka till 1800-talet.
Drottning Josefina, Oscar den förstes drottning, varmt troende katolik i stark motvind från delar av det svenska etablissemanget, med eget kapell där det firades dagliga mässor på Stockholms slott. Hon är en i sammanhanget spännande person. Josefinas livslånga trohet visar vid sina andliga rötter. De är väl kända. Och åtskilligt finns att säga om hennes diskreta men varmhjärtade generositet mot sina marginaliserade och på olika sätt förföljda trosfränder. Sällan hör man dock talas om det vidsynta och för sin tid moderna sätt på vilket hon lät uppfostra sina barn. Den rätt radikale filosofen Boström fungerade som informator, och till hjälp i religionsundervisningen tog Josefina själv fram en jämförande studie, en slags gemensamma nämnare-lista mellan katolicismen och protestantismen, i en ambition att lyfta fram det som förenade snarare än det som skilde de båda trosriktningarna åt. Idag skulle det kallas framsynt ekumenik och sånt som meriterar för handskakande med påvar i Lunds domkyrka. Oturligt bara att drottning Josefina intellektuellt sett infann sig i Lund nära 200 år för tidigt. Förflyttar vi så vårt fokus fram till Josefinas tredje son, Oscar den andre, och hans drottning Sofia, ser vi hur liberalismen och pietismens idémässiga vindar viner rakt igenom de kungliga gemaken. Drottning Sofia, hon var fullblodsfrom. Blasieholmskyrkan, drottningens favoritkyrka, tillhörde visserligen Jakobs församling, men var i realiteten en ekumenisk kyrka präglad av kraftfull förkunnelse och starka krav på personligt engagemang och omvändelse. Påverkad bland annat av hovfröken Märta Eketrä arrangerade drottningen dagliga bibelstudier och andakter på Kungliga slottet. Och när det kom till utnämningen av hovpredikanter ville Sofia se vad hon kallade evangeliets män. Det vill säga sådana väckelsefromma predikanter som mer festglada hovfunktionärer nedlåtande beskrev som riktiga ljussläckartyper. I drottningens andliga kretsar bland väckelsens folk blickade man tillbaka till den tid när människor levde nära kyrkan och kyrkans värderingar, och inte som i industrisamhället och storstan frikopplade från kyrkans överinseende, med, som man menade, fylleri och allahanda skörlevnad som konsekvens. Samtidigt, och nu kommer det intressanta, var väckelsen faktiskt en slags demokratirörelse. För här stod ju, som jag tidigare nämnde, individen och individens valmöjligheter i centrum. Frågan, är du frälst, är ju på sitt sätt ett annat sätt att säga, kan själv. Och i denna religiösa kontext levde drottning Sofia. Samtidigt som hennes make, Oscar, beskrevs som närmast religiöst frisinnad. Han såg en enhet mellan evangeliets grundsanningar och idealistisk filosofi. Han stöttade den internationella multireligiösa konferensen i Stockholm 1889 och beskrev sig själv som, och jag citerar, tyvärr eller lyckligtvis icke-ortodox i ordet trängsta eller strängaste betydelse. Drottning Sofias varma fromhet vidförs av sonen Oscar, läsarprinsen, medan sonen Eugen och hon trosmässigt aldrig riktigt möttes. Drottning Victoria och Gustav V förenas i religiöst hänseende främst i sin syn på plikten. Victoria var varmt religiös på ett sätt som förband hennes högättade bakgrund och ställning som drottning med tron på Gud. Pliktkänslan och gudstron hörde intimt samman. Hon var drottning av Guds nåde.
allt enligt Luthers lära om kallelsen. Alltså synen på människan som kallar av Gud till ett specifikt uppdrag, stort eller lite, skomakare eller kejsare. Alla uppdrag, alla kallelser är givna av Gud. Detta sätt att se på regenten och regentens plats i den sociala hierarkin var förvisso inget nytt, men riktigt så religiöst förankrat som hos drottning Victoria hade det inte tidigare varit. Åtminstone inte på mycket, mycket länge. Victoria såg sin roll som gudagiven. En styrka i medgång, men naturligtvis också en svaghet i tider av sorg och motgång. Och sånt drabbades ju hon ju av, bland annat i samband med sonen Eriks allt för tidiga bortgång. För var fanns Gud då? Var tog hennes kallelse vägen då? Victorias gudsbild underblåste känslan av ensamhet. Gustav V:s trosmässiga grundhållning är svårare att sätta fingret på. Även han talade gärna om Gud i termer av pliktuppfyllelse, inte minst i förhållande till fädernes landet. Men så var ju tongångarna sådana runt sekelskiftet 1900. När det gällde gudstjänstlivet uppskattade han en rak och enkel förkunnelse. Eller som han själv uttryckte det: idag har jag hört en predikan som jag tyckte så bra om, ty den var kort och så begrep jag varenda ord. Om drottning Desideria, som aldrig konverterade, drottning Lovisa, som översatte kristen uppbyggelselitteratur bland annat för barn, för att nu inte tala om vår nuvarande kungafamiljs diakonala arbete och drottningens och kronprinsessans och prinsessan Estelles uppmuntran till ett vardagligt andaktsliv genom sina bönböcker och så vidare och så vidare, har jag inte sagt ett ord om. Men man bör ju alltid ha en cliffhanger. Detta till trots tror jag ändå jag vågar mig på att säga något lite om den röda tråd jag tycker mig ana i samtliga Bernadotters andliga liv. En tråd som förenar dem med de allra flesta andra svenskars andliga liv under samma tid. Och jag tror det är något biskopen i Karlstad, J.A. Eklund, utifrån sin tids språk och begreppsvärld fångat i den välkända salmen Fädernas kyrka. För bortom högtidligt tal om fana och folk och konung och krig handlar salmen om ett sätt att se på tillvaron som känns väldigt svensk, nämligen en djupt förankrad tro på Guds försyn. Eller med Karl XIV Johans ord: man ska handla efter bästa förstånd. Den gode guden gör det övriga. Övertygelsen om att Gud nu och alltid verkar i allt skapat, i som utanför kyrkan, och att han gör det till välsignelse för individer, land och folk. Allt fick sin vigning i kyrkans famn, brudgummens löfte till bruden. Hemmet, det nyfödda kristnas namn, kämparnas färd till den sista hamn, fanan och konungaskruden. Eller för att säga det på värmlänningars vis: det ordnar sig alltid, och gör det inte det kan det kvitta.